Här är Storsjön. Bortom Storsjön ser vi Oviksfjällen. Och toppen längst till vänster som tittar upp där över taket är Hundshögen. Dit är jag på väg nu. Det är det högsta av alla fjällen i Oviksfjällen. Och det ligger i Härjedalen till skillnad från de andra som ligger på gränsen mellan Härjedalen och Jämtland. Och nu ska jag dit.